Grattis till segern, Ante. Hur summerar du gårdagen? En bra bortamatch. Tycker att vi inledningsvis är lite slarviga med pucken. Luleå får lite vänningar på oss. Men de får inte ut något av det. Jag tycker vi har en bra backcheck, ett bra försvarsspel. Andra perioden tycker jag vi nästan inte dominerar faktiskt. Vi skapar, jag tror vi har 7 eller 8 klara lägen i slottet. Vi har kunnat gått ifrån matchen lite grann där. Tredje perioden, ställningskrig, en jämn hockeymatch. Står och väger lite grann, men jag är väldigt nöjd med hur vi hanterar matchen och den moral vi visar. Lyten gjorde sin första match. Hur beskriver hans insats? Jättepositiv. Bra skridskoåkare, rörlig med pucken, hittar bra lösningar. Imorgon är det match igen när Rögle gästar oss. Timrå som har haft en ganska bra period med flera bra matcher. Hur ska ni ta segern imorgon? Nej, men det är att fortsätta med våran struktur och det spel vi spelar i ishockey. Men väldigt roligt att vara tillbaka på hemmaplan. Det var länge sedan nu, känns det. Är det något extra du vill belysa inför morgondagens match? Nej, men vi möter ju ett jättebra hockeylag. Alla lag är tuffa matcher varje gång. Och Rögle är ju ett jättebra. De vann serien i fjol. Har förstärkt laget, så det kommer bli en bra match. Tack så mycket och lycka till. Tack.